Hej hej! Idag har jag tänkt åka till ett postkontor och skicka hem lite paket till Sverige. Som ni ser har jag snaggat mig. Och jag får se hur jag kommer ta mig dit. Men jag ska få cykla, så jag har fått någon liten vägbeskrivning dit. Men det ska nog gå att hitta. Det börjar bli mörkt ganska snabbt här. Ja, let's go! Så jag står utanför 7-Eleven nu för att jag måste ta ut lite kontanter för att de är slut. Eftersom Tokyo är så... eftersom man inte använder kort här i Tokyo lika mycket som i Stockholm eller i Sverige, så måste man gå runt med kontanter hela tiden. Den här vägen brukar jag ta till skolan. Fast, jag får ta och filma den någon annan dag. Men det är ljust ute. Jag vet inte om ni ser det, men skyskrapan där borta, eller det är 2 tvillingtorn där. De är rätt, jag skulle gissa på 30-40 våningar. Cykla i Tokyo på kvällen. Det är skönt. Långt där borta ser man en mast som kommer bli Japans högsta byggnad. Just nu ligger den väl, tror jag, på runt 230-240 meter. Det är någon dålig inzoomning här. Där. Den ska väl bli runt 630 meter. Nästan 3 gånger så högt som det är nu. Galet. Okej, då har jag precis kommit ut från postkontoret, skickat iväg några paket. Så ni som tror att ni väntar på något, det är på väg. Mycket slalom när man cyklar här.
Ja, då är jag i alla fall hemma. Och paketen är skickade. Just det, innan jag precis kom hem så såg jag två typ, jag kan ha varit runt 15-16 år, stå typ klottra med kritor på väggarna på något hus. Det är väl så man gör i Tokyo. Man använder kritor. Ja, vi hörs.